الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Jag tänkte, det finns vissa verser i Koranen som vi hör ofta, som imamer väljer att läsa. Och de majoritet av oss känner till dem. Så bland dem det är de sista verserna av surat al-Baqara. Jag tänkte vi ska göra lite reflektion. Vi kallar det inte för tafsir, men vi säger reflektion. Så det är lite light reflektion. Men jag vill att ni ska vara med. Förstår ni? Jag vill att ni ska vara med och att det ska gå fort, inshallah. När jag ställer fråga, jag vill ha svaret direkt. Okej? Okay? Och det du säger, du svarar, du är med. Det skrivs hos Allah subhanahu wa ta'ala. Du har talat. Du ska inte känna dig. Jag ska inte svara. Jag ska inte ha rea. Jag ska inte visa mig för att de tror att jag vet. Nej, jag frågar, du svarar och så vidare. Svara direkt, alhamdulillah. Svara du fel, alhamdulillah. Vi rättar till dig, okej? Okay? Det var sunna för Rasul sallallahu alaihi wasallam att ställa frågor ibland. Rasul sallallahu alaihi wasallam ställde frågor till sahab. Ibland de säger Allahu wa rasuluhu a'lam. De säger Allahu och hans sändebud, de vet bäst. Jibril alaihi salam, han kom till Rasul sallallahu alaihi wasallam. I den hadith som berömde, hadith av Jibril. Han satt framför Rasul sallallahu alaihi wasallam och kallade, ja Muhammad, akhbirni an al-islam. Berätta för mig om islam. Han är en profet, han ställer en fråga, Jibril alaihi salam, och Rasul sallallahu alaihi wasallam svarar. Han säger sadaqt, du talar sanningen, akhbirni an al-iman, och så vidare. Så samma sak, jag säger, jag ställer frågor, ni svarar, så det blir lite liv, så att inte jag tvivlar. Eller vad säger ni? Tycker ni att det här sättet är dåligt? Eller bra? Det är bra. Okej, okay. På det sättet man lär oss. För att om jag ställer frågor, du kan kanske hälften. Och sen berätta till dig, du kan hela svaret. Svaret sitter i hjärtat. Till skillnad om du sitter och lyssnar. Du hör en viss saker, du kommer ihåg vissa saker vi säger. Men vissa om du blir ställt, speciellt du säger, oh, alla tittar på mig, jag kan inte, jag börjar svettas. Men till sist, mashallah, det kommer att svara. Nu känns efteråt, alhamdulillah. Lättnad, eller hur fadig? Alhamdulillah, nu har jag blivit räddad. Borim har räddat dig, eller någon annan har räddat dig. Alhamdulillah, den här svaret, det sitter. Och varje gång du kommer till moskén, så jag kommer ihåg den dagen. Han, Abdelhamid, och han väntar bara på honom. Han ställde mig, förstår du? Men på det sättet, det sitter. Den här ilm, kunskap, det sitter med mudakara. När man upprepar och så vidare. Khalas? Så vi börjar inshallah. Vi har ingen muqri' som ska läsa för oss, men vi hjälps åt, okej? Okay? Allah subhanahu wa ta'ala säger, Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Allah, allt som finns i himmel och allt som finns på jorden, tillhör Allah subhanahu wa ta'ala. Okej? Okay? Så ägaren till himmel och jorden, vem är det? Allah subhanahu wa ta'ala. Nu ska jag ställa en fråga till er. Vad är skillnad när Allah äger och vi äger? Jalla, snabbt. Nu är muslimin, eller hur? Jalla. Svaret, snabbt. Han bestämmer. Han bestämmer över det han äger och det vi äger, vi bestämmer delvis. I alla fall det. Skillnad mellan Allah äger allt vi äger. Allah äger utan gräns. Vi äger, det är begränsat. Vad finns det mer? Allah äger både oss och det som vi äger. Jazakallah khair. Allah äger oss och det vi äger. Och det vi äger det. Bara det, du har en privat sak som du äger. Kan du göra vad som helst med det du äger? Nej. Hur? Ett exempel, jalla snabbt. Niklas. Bara klia sig skicket. Jalla, kom i svaret, jalla. Alla bestämmer vad du ska göra. Om du äger, om du har 100 spänn, kan du sätta eld på den? Nej. Allah bestämmer i det vi äger. Allah bestämmer över det. Så lillahi ma fi samawati ma fi al-ard. وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبُكُمْ بِهِ اللَّهِ. Allah säger, varken ni vill visa det som finns inom er eller döljer det, Allah kommer och ställer er till svar för det. وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ, om ni visar vad det finns här inne, ni visar det fram, vad ni har, eller du döljer det, du kommer och ställas till svar. Hur känns det? Jalla. Hur känns det när du hör den? Och inte blå med för en fusikum av tofu, ju hasikum bild. Befriande. Befriande. Mashallah, har vi ett svar. Bara sitt ner, sitt igång. Jag vill även, det är kaos, det är bra, det är dåligt. Bara svara, jalla.
Vi, lyssna här nu. Varför jag frågar er, nu, vi muslimer, vi bor som ett minoritet i ett land. Landet är kuffar, eller hur? Runt omkring oss, det är folk som är juhal och kunniga om islam. Vi måste vara den muslimer som talar, som förklarar, som vågar. Inte en muslim miskin, han lägger sig här och går, nej jag talar inte, ach, jag är miskin. Det hjälper inte, miskin du kommer att äta upp dig. Du måste kunna tala. Hur känns det? Varken ni visar det som finns inom er eller ni döljer det, Allah kommer att ställa dig till svar för det. En bror han säger befriande. Finns det något mer? Skrämmande. Finns det något mer? Rättvist. Bra, mashallah. Det är det jag vill ha. Jag vill ha olika. Nej, så vi går tillbaka. Det finns en hadith, sahih. När den här versen kommer, följeslagare kom till Rasulullah sallam. Hör nu skillnad mellan oss och följeslagare. Följeslagare är sahaba, de som levde med Rasulullah sallam och trodde på honom och dog som troende. Det kallas sahaba. De kom och säger, Rasulallah, det här är för mycket. Vi har gjort salat, vi har gjort zakat, vi har gjort jihad, vi har gjort allting. Nu Allah ska ställa oss för det som finns här inne. Vi kan inte. Varför? Den är shaitan, han kommer med viskandet. Han kommer med smutsiga idéer. Han kommer med olika fantasier som är dåliga. För det slagare kom till Rasulullah och säger, ja Rasulallah, لأن يخر أحدنا من السماء هلره يسكولي كاستاس فروم هيمل أن ويطالر أم دي تنكر بو لأن الشيطان هل كمر تي الملك أنا سير بما سكبت دنها الله بما سكبت هيمل الله بما سكبت يود الله بما سكبت الله الرسول صلى الله عليه وسلم أن سير دان سون فوزنا إدير فليستعب بالله يسيعود بالله من الشيطان الرجيم ولينتهي ولو طرلين smutsiga tankar, det kommer. Så sahaba, de säger, Rasulallah, ska Allah ställa oss för de här tankarna som vi får i huvudet? Men Allah subhanahu wa ta'ala är barmhärtig. Allah har gjort, det kallas en nasch. Han har låtit den här versen, vi läser den. Men det finns en annan regel. Den har kommit som säger, la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Allah lägger inte någon börda på någon förutom det du klarar av. Och Rasulallah sallam, han sa, inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Så länge du inte talar eller handlar efter de här tankarna, Allah ställer inte dig till svar. Har ni förstått? Om shaitan kommer och säger, du är mushrik. Och du snurrar i huvudet, jag är mushrik. Shaitan kommer till dig och säger, du är kafir, du är khalas, det är slut med islam. Du är trött på islam, nu är du kafir. Och det är bara tanken du studsar bort, du säger, udhu billah, shaitan. Räknas det? Nej. Nej. Om en man exempelvis sitter hemma, Bilal. Jag får köra över Bilal nu. Han sitter hemma och säger, wallahi, den här kvinnan jag är gift med, hon är en katastrof. Shaitan säger, wallahi, hon är en katastrof. Lika bra, du skiljer dig, jalla, hon är skild. Han säger, ja, shaitan, jalla, skild. Bara tanken. Gills den här skilsmässa eller inte? Nej. Varför? För att man måste säga till henne för att hon ska vara. خلاص انا طروطت من الشيطان وانا سكت خلاص اني خلت تعبانه بشت يلا بط دي توت بلال ممكن انت هو بسلوه يده نا varför gills inte det? Gills skilsmässan eller inte? Varför? Han måste uttala. Nej, man måste uttala. Vad är beviset? Var Rasulullah sallam säger att Allah har förlåtit min samfund. Om du får bara tanken att Allah har förlåtit dig så länge du inte talar och du inte handlar efter de här idéerna. Så om du får några galna idéer, alhamdulillah, det är bara säg udhu billahi minash shaitanir rajim wa tablid wa sa'idiyyah. Allah subhanahu wa ta'ala, han sätter inte oss till svar. Så den här versen, att Allah ställer dig svar för de här tankarna, den finns att läsa, men regler, den gäller inte. Alhamdulillah. Nej. Sen Allah subhanahu wa ta'ala säger han, فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ. Allah säger, han förlåter den han vill. Och han straffar den han vill. Eller hur? Vem bestämmer? Allah subhanahu wa ta'ala. Så den här versen jag frågar er, om det är någon som syndar, han håller på att synda.
Om någon vill träffa den här personen och säga akhi, taqilla, ilai, ka'af, sadaqil, här inte bara Allah, vill inte ha det här. Han säger Allah, yaghfiru liman yasha. Allah förlåter när han vill. Kan man göra så? Kan man ha den här versen som en stöd för dina synder? Sitter du framför datan, tv efter klockan 12 på natten och sen efter Allah och yaghfiru liman yasha. Kan man säga så? Allah förlåter när han vill. Går det? Man kan inte göra så. Nej, Allah förlåter när han vill. Och straffar när han vill. Men är det någon av som har bestämt för det och sagt att Allah kommer att förlåta det? Nej. Idan, i aqidat ahli sunnah wal jama'ah, sahib al-kabira, den som har gjort en stor synd på domedagen, vad händer med han? En muslim, han ber, han fastar, han gör. Men han har en stor synd som han upprepar hela tiden. Vad händer med han på domedagen? Han måste lite till helvete och sen? Sen, inshallah, till jannah. Okej, då har vi en alternativ. Finns det flera alternativ? Aysar. Hämta käppen. Aysar. Hämta käppen. Jalla. Allah förlåter honom. Nu har vi en annan alternativ. Hani? Jalla. Niklas, sluta och dra i skägget. Säg svaret istället. Jazakallah khair. Han är tahta mashi'atillah. Han är under Allahs vilja. Allah kan straffa. Allah kan förlåta. Förstår ni? Men i slutändan, det är paradiset eftersom han är en troende. Nej. Sen Allah subhanahu wa ta'ala säger Aman al-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal-mu'minun. Sen du byn. Tror på det han har fått från Allah. Uppenbara sig från Allah subhanahu wa ta'ala. Och så gör de troende. Vilken sändebud Allah subhanahu wa ta'ala talar här i Al-Quran? Vilken sändebud är det? Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Aman al-rasulu bima unzila ilayhi. Uppenbarelse som Rasul sallallahu alaihi wa sallam från Allah subhanahu wa ta'ala. Vad är det för någonting? Vad är uppenbarelse? Vad är det för uppenbarelse han fick? Al-Quran? Vad fick han med? Hadith. Vem sa hadith? Jazakallah khair. Det är bra. Så han fick, nej? Salat. Ejo, salat. Det finns i Al-Quran och al-Hadith. Så Rasulullah alaihi wasallam, han fick två olika typer av uppenbarelse. Al-Quran och al-Hadith. Så kallas det sunnah av Rasulullah alaihi wasallam. Så när man säger al-Wahi, Al-Quran och sunnah. Det fanns en grupp som säger Bilal han säger, de läste i universitet, de kallas Koranien, koranister. Stämmer detta, att det är någon som säger jag ska bara följa Koran? Ja? Vad säger du, Yasser? Det går inte att följa bara Koran, för där Koranen står så är profeten som visar hur man ska göra det. Mashallah, jazakallah khair, hade mashallah, ni kunnig. Niklas, han har ingen skägg och kolla här, mashallah, han drar i skägget. Mashallah, Yasser, det är bra. För att Al-Quran har vi Al-Quran, men hur ska vi praktisera Al-Quran? As-sunna Rasul sallallahu alaihi wa sallam visar. Aywa, det står Al-Quran bir, wa aqimu salat. Förrätta bönen, men vem lär oss hur vi ber? Al-Rasul sallallahu alaihi wa sallam, det är han som lärde oss hur vi ber. Så när det gäller Al-Quran och sunna regelverket, de är viktiga. Al-Quran är viktig och sunna är viktig. Självklart, Al-Quran, den är kalamullah, den är bättre, den är Allahs ord. Men när det gäller regler, de är båda två, är viktiga. Idan, Al-Rasul amana billah. Vad betyder jag tror på Allah? Nu ska jag vara taskig, jag tar den här avlinningen. Vad betyder jag tror på Allah? Ni som är tysta alla på den sidan. Vad innebär det jag tror på Allah? Jalla, gör lite samråd och kom med ett svar som gäller er allihop, hela gruppen. Eller hur vill jag? Ska inte vara tyst? Nej, sätt igång den här sidan också. Vad innebär det jag tror på Allah hos muslimer? Jalla. Vänta, jag ska på den här sidan också. Underkastelse. Bra. En del av det. Jag vill ha en sån här korrekt som ett paket. Vad är Isar? Vad tog han vägen? Han skulle hämta käppet. Okej. Okay. Piska också. Två stycken. Jalla, vad innebär det? Det är bra det du sa. Vad innebär det mer?
Ni är i skola, arbetsplats, du säger muslimer, jag är muslimer, du har hijab, mashallah. Vad innebär det att du tror på Allah? Det innebär evigt liv. Evigt liv? Bland annat. Nej. Okej, okay. Jag kastar frågor till killarna på den här sidan. De har gjort ett mål, men den är lite... Men jalla, gör mål nu, jag är straffat. Jalla, Nikola, skjut i ribban. Jalla, säg. Ja, Allah. Tror på Allah. Låt änglarna åt sidan. Låt uppenbarelse åt sidan. Tror på Allah. Ilahi. Eller vad är det? Att han är en och utan partner och alla de här grejerna. De här grejerna. Oh, ja, oh, ja. Vad är kippen, Bilal? Stäng dörren. Ingen kommer ut härifrån tills ni får svara nu. Det här är allvar. Vi måste gråta nu om vi kan inte kan svara. Vänta lite, Yasir. Jag vill ha grabbarna, jag vill ha mujahidin, mashallah. Jalla, säg vad betyder jag tror på Allah. Vi erkänner att han bestämmer över det. Han erkänner. Ja visst, allt nu säger det här är korrekt. Jag vill ha något sånt här lite som man läser i böcker. Du vet, man öppnar en bok och man säger det här, det här, det här, det här. Så vill jag ha det. Eller ska vi köra liksom låg nivå som mormor? Eller vill ni lite... Att man är lite grann att man liksom söker kunskap för att ni är vana att ta penna och skriva. Jag är Sebastian och skriva. Jag vill ha en sån här akademisk svar. Okej, okay. Jag ska säga det. Jag ska nämna tre saker, eller fyra saker, okej? Okay? Om någon säger till dig, vad betyder tro på Allah? Du är fyra saker. Om du säger fyra saker, Nikola, öppna öron. Som parabol nu, ordentligt. Så fyra saker, okej? Okay? Lyssna också. Tjejerna på den här sidan. Fyra. Okej? Okay? Siffran fyra. Allah mawjud. Allah finns. Den här är enkelt. Allah han finns. Inte något sån här. Allah, jag vet inte din energi, flummeri, hippism. Nej. Allah finns på riktigt. Här är den första fadern. Var är Borin? Han har flytt. Han blir rädd när han har käppet. Allah finns. Ettan. Tvåan. Allt som finns i universum, det är från Allah. Allas? Det är två. Ettan, vad var ettan, Sebastian? Allah finns. Allah finns. Den andra, Niklas? Allah, Allah. Allt som finns i universum, det tillhör Allah. Den tredje, all dyrkan. Allt som det kallas dyrkan, det ska vara till vem? Till Allah, fasta, be, åka till hajj, läsa Koran, gör dikr, komma till moské, gå ut från moské, var snäll mot föräldrar och så vidare. Det är till Allah subhanahu wa ta'ala. Det är den tredje. Den fjärde, du beskriver Allah som han har beskrivit sig själv i Koran och i sunna av Rasul wa sallam, utan att hjärnan har någon chans att förstå hur. Khalas, hur många var det fadern? Fyra. Den första, Nikola? Allah finns. Granne? Den andra? Ja. Han har skapat. Han är ägare till allt. Allt som finns ifrån Allah. Den tredje? Dyrkan. Allt till Allah. Zakla khair. Den fjärde? Hans namn. Hans namn och egenskap. Du tror på dem som Ar-Rahman, Ar-Rahim och så vidare. Khalas, tjejerna. Okej? Okay? Fyra saker. Jag säger på arabiska, Allah mawjud. Ifrad Allah bi rububiyyati. Ifradihi fi uluhiyyati wa ifradihi fi asma'ihi wa sifatihi. Fyra saker. Khalas, någon säger, för att om du säger det finns ingen Gud förutom Allah. Det är korrekt. Det är sant. Men judarna, de säger Allah har skapat himmel och jorden i sex dagar. Och sen den sjunde dag, han blir trött. Och vilar. Är detta korrekt? Det är inte korrekt. Men om du säger, jag tror på Allah, det innebär det finns bara en Gud. Ja, det är sant. Men du lämnar kryphål, så att säga. Du lämnar att någon annan lägger till något extra. Och det blir fel. Någon säger, juden säger, jag tror bara det finns en Gud. Men han blir trött efter att han har skapat himlen och jorden. Det blir fel. Men om du nämner de här fyra sakerna, det vill säga du stänger dörrar till allt som är kaos. Någon säger Allah blir trött, nu säger nej. Allah säger Quran, wa ma massana min lughub. Allah är en som inte är trött.
hans egenskap. En av egenskap av Allah subhanahu wa ta'ala, att han, det negativa tillhör inte honom. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Han blev inte somnig eller trött eller nej, det tillhör inte Allah subhanahu wa ta'ala. Det är därför jag säger, amantu billah. En kristen också säger, amantu billah. En kristen arab, eller hur billah? De säger också, amantu billah. De säger också kristna, ja, vi tror på Allah. Arabiska kristna, de säger vi tror på Allah. Men tror vi på samma sätt som de tror på Allah? Nej, de tror på Allah, han har en son. Men vi tror på Allah? Så han har beskrivit sig själv, han har ingen son eller ingenting. En mushrik. De som var med Rasul alaihi wa sallam, och när en sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda yaqulunna Allah. Om du frågar dem vem har skapat himmel och jorden, vad säger de? Allah. Du ser, om jag säger, jag tror på Allah, det betyder allt skapelse är det från Allah. Det är korrekt, men du lämnar kryphål. De säger vi tror på Allah, men vi dyrkar också statyer samtidigt. Men om du säger all ibadah, det ska till Allah, du har stängt den dörren. Så det är därför när man säger, de har gjort det enkelt för oss. De har lagt fyra punkter. 1, 2, 3, 4. Om du vet och du förstår dessa fyra, det innebär att du tror på Allah. I den amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi usan wa malaikati. Vad innebär det att tro på änglar? Det tar frågan den sidan. Jalla ni, tjejerna, vakna. Vad betyder, vad innebär det att vi tror på änglar? Den här var lite enklare fråga. En malaika, vad innebär det att vi tror på änglar? Det innebär att... Jalla, säg något. Att de är skapta av Gud. Bra, mashallah. Nu börjar de... Vi är snälla, mer. Att de är... Säg någon information om änglar som vi har i vår bok. Att de är... De är inte som oss. På vilket sätt? De är skapta av ljus. Mashallah, det är bra. Jalla, säg något mer. Säg en till och sen jag hoppar dit. De är skapta. De är ett skapelse av Allah. De är skapta av ljus. Vad finns det mer av deras egenskap? De lyder Gud. Mashallah. Det är bra den här. De lyder Gud. Jalla killar. Fortsätt. Nu har vi 3-0 här. Jalla. Naam, yes. De är felfria. De är felfria. Bra. Naam. De har inga frivilliga. Jo, de har frivilliga. Men de måste lyda Gud. Jo, de lyder Gud. Men de har egen vilja. De talar med Gud. De har det dialog. De säger inte nej och ja, men de tänker, de säger till Allah när Allah säger jag ska skapa en människa. De säger ska du skapa någon som ska fördärva jorden och sånt, förstår du? De har, men de lyder, de är inte som robotar. Nej. De har olika uppgifter. Ja, de har olika namn, vi känner till vissa änglar. Jag vill säga något namn på änglarna som vi känner till. Jibril, vad har han för uppgift? Han är ärkeängeln. Bra, uppenbara skor. En av de andra böcker. Jalla, finns en annan ängel. Mikael, vad har han för uppgift? Vem har sagt Mikael? Du, vad gör Mikael? Du känner inte till. Vem kan hjälpa? Säg till oss, vad gör Mikael? Vad är hans uppgift? Naam, fader. Ha? Ja, natur. Mer... Med växterheter och vatten och så vidare, Mikael. Nej, dödsängel. Den finns också där, dödsängel. Den som tar våra själar. I alla fall, så änglarna som är skapta. Så det är viktigt att vi ser exempelvis, de lyder Allah. Det finns en grupp som kallas muslimer. De kallas ju själva muslimer. De säger det så här. De säger att ängeln Jibril, Allah subhanahu wa ta'ala skickade honom till Ali. Men istället för att gå till Ali, vad gick han? Till Muhammad. Och så de slår sig själva och de säger Da'al-Amin. Liksom då som Jibril skulle navigera fel. Så den som vet att änglarna la ya'sun Allah ma amarahum och yaf'aluna ma yu'marun. När Allah säger gör något, de gör det. Förstår du? Men de säger Jibril var skickad. Är detta korrekt? Det är inte korrekt. Samma sak, det finns en historia från Benu Israel. De säger änglarna, de talar med Allah. De säger ja Allah, människorna. Det här finns en historia. Den som läser arabiska hittar sådana här. De här änglarna, de säger ja Allah. Människorna syndar så mycket på jorden. Så Allah säger till dem, du vet människorna, de är inte som er.
De har någon sån här mörk sida genom sig. De har lustar och så vidare. Jag ska ge er lite lust som människorna har. Och sen får ni känna. Så änglarna skickas två stycken till jorden. Och Allah gav dem lust som människan har. Så de levde på jorden. De träffade en kvinna. De blev förförda. Och så vidare. Och sen berättade de. Det slutade i kaos den där historien. Är detta korrekt? Kan en ängel hålla på sådana dumheter? Nej, den Allahs han har att säga laja son Allah med avara. Så du ser, den som känner till sin akida och vet, jag tror på änglar, du innebär det här och det här och det här, han vet. Men någon är jahil, okunnig, han vet inte. Det samma som en man, han säger jag ska bevisa er, det här är gamla tider, att en alim är bättre än en abid. En alim, en som är lärd, är bättre än en som dyrkar Allah mycket. Hur? Han gick på natten till en som dyrkar Allah jättemycket. Han gick och knackade dörren. Han är upp och ber. Men han är jahil och okunnig. Han säger, vem är det? Han säger, jag är Jibril. Säger, välkommen Jibril. Mycket bön så att Jibril har kommit. Nästa natt han gick till en abid. En som, en alim istället. En som är kunnig. Han gick knackade på dörren. Den alim han sover. Han vaknar, vem är det? Han säger, Jibril. Han säger, vänta lite grann. Hämta käppen. Så han skulle gå och jaga bort honom. Han säger, vad är det för Jibril? Jibril här. Vad ska Jibril komma ner här? Jibril kom till Rasul sallallahu alaihi wasallam med uppenbarelse. Vad ska Jibril komma ner här? Förstår du? Så den som är jahil, han kan säga, ja visst, vi har sett änglar där i... Har ni något område med invandrare här i Örebro? Vivalla. Vivalla. Vi har sett änglarna i Vivalla här. Masha'Allah, mujahid. Det är vilken mycket. Förstår ni? Men den som är kunnig, han vet. Det här är så, det här är möjligt, det här är omöjligt. I den... آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه لكم البكر أتفترور ببكر يلا كده وإن بره أترور بألس بكر يلا سنبني من نتيدا وإن بره أدومي فرم الله سبحانه وتعالى أدومي الله سعود دومي خيكاتي لوليكا بروفيتر بشنر تيل بيسا وبشنر انتي تيل أندرا نريال نعم نسويدر ودن سيستا بوكن دي قرآن Nej. Al-Qur'an som vi hörde innan, Al-Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala beskyddar för Qur'an. Det är samma Qur'an som Rasul sallallahu alaihi wasallam läste, det är den som vi läser nu. Är detta korrekt eller inte? Det är korrekt. Samma Qur'an. God är förfalskad Qur'an. Varför? Allah skyddar. Sen praktisk. God är förfalskad Qur'an. Praktisk. Vad säger ni tjejer? God är förfalskad Qur'an. Praktisk. Om vi till som här i Örebro, vi bestämmer oss, jalla. Vi ska ändra den versen. Vi gillar inte den. Vi gillar inte fastan, så vi suddar bort det. Går det att göra så? Ha? I Örebro, det går att göra så. Tror du att Mohammed Saleh han säger, ja, vi ändrar på Qur'an. Individ, men så att den här Qur'an börjar gälla överallt. Ha? Går det? Det går inte. Är det fader? Även om du samlar alla muslimer i Sverige, de vill sluta och fasta. Det är 22 timmar. Så de säger att vi suddar bort verser från Qur'an. Och sen vi har egen Qur'an utan fasta. När du åker till hemlandet eller åker till Afrika med Qur'an som inte finns fasta. Vad händer med den? Ha? Med den eller med dig? Med båda två. Det går inte, som vi ser. Som Qur'an, det går inte. I praktisk, det går inte att förfalska Qur'an. Du kan inte ta ens en bokstav av Qur'an. Vad du gör, för det går inte. Du ser. Och Qur'an, om jag frågar er, finns det Qur'an sahih, Qur'an da'if, som hadith? När man läser mustalah al-hadith, det finns hadith sahih, hadith hasan, hadith da'if. Ha? Finns det Qur'an sahih? Varför finns det inte något? För att Allah säger inte så fel och så. Ja, Allah har skyddat den, ja. Vad finns det mer som de kallas det? Qur'an är? Allahs ord. Den är mutawatir. Förstår du? Det är många som kan den. Så det går inte. Förstår du? För när hadith, du ser att hadith, det finns en kedja, okej? Okay? Vi ser en kedja till Imam al-Bukhari eller till Imam Malik. Imam Malik han säger an Abi Zinadi, an al-A'raj, an Abi Huraira. Så Imam Malik han säger, Imam Malik, Abi Zinad, det är en man. Han återberättar för mig. عن الأعرج أوتر بريتات فرمين عن أبي هريرة أوتر بريتات فرمين تيل رسول الله صلى الله عليه وسلم سنسير نهار انشيليا أوكي وسن هن نمنر الحديث الحديث أم أت ديسكفر تيس نير دي الخطبة يوم الجمعة سنسير عن مالك عن أبي الزناد عن أبي الأعرج عن أبي هريرة
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. سو دي كومر سو من شيليا شنو؟ وسن الحديث دو كان هيتا ادي فينس كان شي ان شيليا 2 3 من القران هرمو من شيليا فينس تي هرمو من شيليا مونا فولك سوم كان القران الى غير سو القران دي ميكو سوم كان دو غور انت اي براكتيس بلس ات الله سبحانه وتعالى هل بخده القران. اذا آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. في يورين ينخلنا منا بروفيتر الله سبحانه وتعالى وديتا آل إترون لأن فرات بروفيتر دمهر أولي كرانكوس الله سبحانه وتعالى فشوني؟ دمهر أولي كرانك أولي كفادوس الله سبحانه وتعالى بما دن بيستا بروفيتر؟ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hur många finns de bästa, eller det är en fråga till tjejer, de bästa profeter, de där topp-profeter, hur många är de? Och säg nämn dem i rankningen, den bästa och så vidare. Hur många är de? De som är bäst. Det hela gänget gör samråd, gör hjälp dem. Det är inte bara en, vara snäll mot dem för att jämställdhet och så. Så hela gänget håller på och gör en lite... Ni också, join them. Kom tillsammans till ett svar. Hur många? Inga förra. Fem. Bra. Jalla, nämn. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den första. Sen. Ibrahim alaihi salam. Musa alaihi salam. Isa. Och Nuh, mashallah. Ah? Inte retonin var historisk, men retonin är rank. Nu är duktiga, mashallah. Så den... Ah, mashallah. Ah. Vad är Isa? Kasta bort käppen. Hämtar inte den. Nej, det börjar... Mashallah. Så det är fem, som ni nämnde. Den bästa, kom ihåg. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han är den bästa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, det finns inga... Om du skulle se om det finns något skapelse som är bättre än här, det finns inte. Det finns ingen bevis att något skapelse är bättre än Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Till och med Jibril alaihi salam i Isra och Mi'raj, när han gick upp med sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam skulle komma fram, han och Jibril kunde inte komma, säger Muhammad, gå fram. Och Rasulullah sallallahu alaihi wasallam säger, Jibril, du har låtit mig här. Han säger, gå, jag kan inte komma fram. Subhanallah. Så Muhammad sallallahu alaihi wasallam är den bästa profet. På domedagen, när Allah subhanahu wa ta'ala blir så arg. Han blir så arg, Allah subhanahu wa ta'ala, nej. Han blir så arg. Och ingen vågar tala och alla är rädda och alla säger nafsi, nafsi, mig själv, mig själv. Ingen ängel eller profet vågar tala. Vem talar? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Ni kollar. Och vi ska vara jätteglada. Vi är från hans samfund. Vi är hans folk. Vi är Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så alla profeter vi tror på dem. Vi känner till deras namn eller inte. Men den som missar en profet, vad händer? Han säger, jag tror på alla förutom Muhammad. Det betraktas hos Allah som han har förnekat alla profeter. Den Allah subhanahu wa ta'ala säger i Quran, kadhabat 'ad. Allah, han säger, 'ad förnekat en nudur. Och en nudur, Sheikh Al-Uthaymin, han förklarar det, han säger, det är profeter. Och nudur är ayat, det kan vara också ayat, tecken eller profeter. Om det är två saker så här, de måste inte gå mot varandra. Så vi ser nudr, det är tecken och det är profeter. Men ad, vem är deras profet? Stammen ad, vem är deras profet? Ska vi hämta käppen? Vi lär rädda dem. Vem är det? Ayo. Ad. Vi är inte Salih. Jag vill lär titta på mig, titta inte på den här plattan som du har. Du har. Det är ju... Nej. Hud. Hud. Ajo. Bilal, han är upptagen med den där. Vad heter den där plattan? Ja, just det. Du ser vad den plattan gör. Gör den där platta huvudet. Nej, det är hud. Men de förnekade hud. Men Allah säger att de förnekade de sände bud. Det betyder om man förnekar en. Vad händer? Det är samma om du förnekar alla. En gång jag pratade med en kristen en gång. Han var med oss i moskén och pratade med honom. Och sen han säger, okej, vad gör man om man... vill liksom byta religion och... Jag sa till honom, för det första, jag vill bara säga till dig, du vet, du kommer inte förlora om du blir muslim. Du behåller dina profeter och sen du lägger till en profet. Du behöver inte vara rädd. Han sa, jag sa, jag visst, du behöver inte. Du har dina profeter. Jag sa, har du Nuh? Ja.
Har du Musa? Yes. Har du Ibrahim? Har du Isa? Har du... Ja, men lägg till Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han säger, det är sant. Ja, visst. Du gör inte det här, du gör inte det här. Nej, han gör inte det. Det är bra, sen lägger du till lite grejer. Så du kommer inte att rasa ner allting, nej. Så ni ser, så att förneka en profet, det är som om du har förnekat alla. Nej, eller vi går vidare. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? Hjälp mig, vi värsen. Jalla, vem kan värsen? La nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qala sami'na wa ata'na wa ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Den här sami'na wa ata'na, vi kan göra en hel föreläsning. De säger vi hör och vi lyder. Hör på den här. Vem är de? Vem säger så? Vi hör och vi lyder. Vem? Troende. Ajo, du och jag, Yasir. Ja. Vi hör och vi lyder. Vem säger så? Den här versen stämmer över vem? Vem var så? Ajwa, Niklas, sluta och dra i skägget och svara mig snabbt. Naam, följeslagare till Rasul sallallahu alaihi wasallam. De hör. Vi hör och vi lyder. Då så var de. Wallahi alaihi. Nej, det är vi. Sahaba radiyallahu anhum. Vi hör och vi lyder. Exempel på detta är mycket. En man kom till Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hörde det här. Han kommer till Rasul sallallahu alaihi wasallam med en kanna vin. Alkohol. Han kommer. Han säger Rasulullah, där han är en present. Det var den tiden de drack. Men Rasul sallallahu alaihi wasallam aldrig druckit. Abu Bakr radiyallahu anhu aldrig druckit. Så att vi vet det. Han kommer, ja Rasulullah, det här är en present till dig. Så Rasul sallallahu alaihi wasallam, han säger, det har blivit haram. Inte tillåter längre. Så det var en man med den här mannen, hans kompis, han såg biha. Ser ni det? Han viskade till honom. Då sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, vad är det du viskar? Vad sa du? Han sa, jag sa till honom, ser ni det? Rasul sallallahu alaihi wasallam säger, det som är haram är inte haram att sälja. Förstår ni? Om något är haram, det är haram att sälja det också. Grisen är haram. Är det tillåtet att göra, sälja griskött? Nej. Du är haram. Men någon säger, nej, jag äter inte det, jag säljer bara till kuffar. Du får inte sälja. Det är haram, du får inte göra det. Han säger Rasul sallallahu alaihi wasallam, det är haram. Vad gjorde han den här mannen? Vad tror ni han gjorde med den här kvinnan? Tog den, hängde den, hällde lite vatten i den. Säger Rasulullah, det är sista party. Nej, han hällde ut det framför Rasul sallallahu alaihi wasallam. Han hällde ut det framför han. وقالوا سمعنا واطعنا في هر في لودر فرانفور رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه فين الدن هذا الكحول ودي دي سوم لارد دوم سيير ات الكحول انت النجاسه هذه هان فاريت اورين اي سي دو سكول رسول الله صلى الله عليه وسلم سيير هانتا واتن هيلب اور مانا سو ان دين يو سي وال اكزامبل بول وقالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا غفرانك باي غفرانك يا الله بي فروغا لي نير تيلدي تيلدي اون فلوتلسه. Vad gör de så att de frågar om förlåtelse? Syndar de? Gör de dåliga saker? Vad gör de? Goda saker. De lyder Allah och samtidigt de säger Allah förlåt. Kanu qalilan min al-layl ma yahja'un. På natten de sov lite grann. Wa bil ashari strax innan fajr hum yastaghfirun. De gör istighfar till Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Har ni hört? Någon som på natten han ber, läser Qur'an och Al-Adkar. Och sen när han är klar, Nikola, istället för att han sitter och gör astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Vad säger du, Fadil? Kolla vilken nivå för iman, vilken nivå för tro. Samma sak, du vet, efter salat. När vi är klara med salat, vad säger vi? Salamu alaikum wa rahmatullah. Salamu alaikum wa rahmatullah. Vad säger vi? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Varför säger vi astaghfirullah? Jalla, vänta, den sidan. Ja. iPhone, varför säger vi staghfirullah, staghfirullah, efter salat? Jalla, gör lite samråd, mashura och ge mig ett svar. Ja. Söker Allah förlåtelse, varför? Vi har precis bett, vi har inte varit i slagsmål eller... För tidigare synder. Finns det något mer? Nej. Men du håller på och ber. Du var inte där och göra. Ja? Nej, för att den här bönen bland annat
Är den perfekt när vi går in i salat? Allahu Akbar. Är den perfekt? Ja, är den perfekt? Ja? Ja, men kära. Nu, du ser nu, du la ner iPhone. Vi fick hjärnan tillbaka. Mashallah, det är bra. För att för den här bönen, vi säger Allahu Akbar, och en del av oss kanske försvinner lite grann, kommer tillbaka, försvinner, gör comeback i salat, gå ut från salat och så vidare. Så vi gör staghfirullah, staghfirullah, staghfirullah. För den här små saker eller stora saker som vi gör i salat. Eller hur? Så det sker. Kanu qalilan min al-layli ma yahjur. Den här är ahli al-jannah. Allah beskriver de som stiger in i paradiset. Ah, fadil paradiset. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kanu qalilan min al-layli ma yahjur. Många av oss vill sova. Och sova, ja fadil, och sova 16 timmar, 18 som man kan. Allah säger ahli al-jannah qalil min al-layl, lite grann. Och bil ashari hum yastaghfirun, astaghfirullah. Och med den istighfar, jag ska avsluta med det eftersom tiden rinner iväg. Vad betyder astaghfirullah, så att vi ska veta när vi säger astaghfirullah, vad betyder det? Nej, jalla. Man söker förlåtelse. Det är bra. Men jag vill ha komplett svar. Vad betyder astaghfirullah? Vi säger det så ofta eftersom vi håller på. Eller vad är astaghfirullah? Nej, vad betyder astaghfirullah? Jalla, ja, jag är lite mashora det också. Jalla. Man ångrar sig att man gjort det. Man ångrar sig att man har gjort det. Man har avsikt. Nej, bra. Örebro. Jalla, något mer. Sluta att dra skägget, Niklas. Ge mig ett svar. Man söker förlåtelse. Och inte bara söka förlåtelse. Du söker förlåtelse i en istaghfirullah min al-mighfar. Och en mighfar på arabiska, det är den som ska gå in i krig, mujahid. På den tiden de lägger på huvudet för att skydda huvudet. Så du ber Allah om förlåtelse. Burim. Vad har det varit? Har du... Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Astaghfirullah, lyssna här. Aysar, vi ska ha sen efteråt vid dörren frågor. Den som inte svarar rätt, han får vara här till att svara rätt. Nej. Så, Fadil, du kanske blir en av dem. Nej. Så astaghfirullah, lyssna. Det är att du ber Allah om förlåtelse. Och som Allah subhanahu wa ta'ala har dolt dina synder. Ingen får veta det i det här livet. Och ingen får veta det på domedagen. Är det inte ni'ma, ja fader? Det är inte bara att Allah förlåter. För att han kan förlåta. Men på domedagen han avslöjar det. Här är han. Här är hans lista meriter. Är det bra eller är det skämmigt? Wal'iyadu billah. Skrivs massa sådant. Kaosgrejer. Ingen du vet, astaghfirullah. Så Allah är barmhärtig. Så när man säger astaghfirullah, det innebär att du ber Allah om förlåtelse och att Allah subhanahu wa ta'ala döljer dina synder. Ingen får veta det i det här livet och ingen får veta det på domedagen. Och det är det som Allah subhanahu wa ta'ala gör. Denna Aisha radiyallahu anha säger, Rasulullah, det finns räkenskap i domedagen. Han säger, nej, räkenskap för en troende, det är inte räkenskap. Allah sätter det inte till. För att han säger, Rasulullah, man nuqisha al-hisab. Den som går rakt exakt vad du har fått, vad du har gjort och så vidare, helak, kallas jahannam, hamnar i helvete. Men Allah gör bara för en troende, bara du erkänner, jag har gjort det här, yes, jag har gjort det här, yes, jag har gjort det, ja visst, ja. Allah subhanahu wa ta'ala säger, kallas, jag har förlåtit det, ingen får veta det. Som ingen han fick veta det i dunya, ingen kommer att få veta det nu. Så du kommer in i paradiset och du är stolt. Alhamdulillah. Så jag avslutar. För att versen, det finns versen mer att prata om. Vi avslutar nu för att tiden har hunnit ikapp oss. Jazakumullah khairan, barakallahu fikum. Ni har varit duktiga. Tjejerna också har varit duktiga, mashallah. Subhanakallah wa bihamdik. Mashallah wa Allah ila illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakallahu khair, khil karim och Abu Zakaria. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att belöna dig för varje ord som du har sagt. Och vi vill härmed välkomna våra nästa föreläsare. Ror Bilal Borshelli. Och det är bestämt, Charles, så att vi avslutar runt 10. Så han får bara 25.